eller är det tillbaka till gamla synder? För jag kan inte ens stå utan din luft i mina lungor. Jag kan inte ens... Oj då. Du, ja, vad tycker du, barn? Jag säger nej. Jag måste också tacka nej. Tack så mycket. Nej, guldbiljetterna låter vänta på sig. Och nu verkar det som om Göteborg är lite ur kurs just nu. Om det här är Göteborg, då känns det som att Göteborg är ute. Talangen lyser med sin frånvaro. Mm, jag väntar mycket bättre. De kommer in här en efter en och jag ser inte ett uns av talang. Vad har hänt med Göteborg? People fall in love in mysterious ways. Du ser lite ut som en björkstam så där, som står... Jag har inget scenspråk. Say goodbye. I need a tough lover. Jag har lagt till med något... I need a tough lover. Helt ärligt. Göteborg är katastrof. Jag höll på att somna i juryrummet. Jag bara känner att jag blir tröttare och tröttare och tröttare och så bara... Det går lite trögt i Göteborg. Jag är som jag.